till färgen på den här klänningen. Det blev väldigt bra. Det ska ju liksom smälta in i bakgrunden. Den här boken tycker jag väldigt mycket om, för det är bra bilder i den. Det är den här jag håller på med. Bilden innan är inte riktigt klar. Jag såg att jag hade missat här uppe. Nu ska jag fortsätta med. Den här tycker jag om. Väldigt fin. Så. Och den där. Räven. Den blev jag också väldigt nöjd med. Det var lite krångligt då att hitta på färger till den. Som skulle passa. Så har vi dryaden. Den var också väldigt nöjd med. Faktiskt. Den här håller jag också på med. Men som sagt, jag fastnade lite med färgerna. Så jag tar en liten paus med den här just nu. Och fortsätter med den andra. Den här är också en jag ska göra klar. Vad har vi mer då? Vilka har jag gjort? Nu ska jag se. Jag har någon här borta. Här. Här. Den här var verkligen lite småkrånglig. Inte krånglig, men det tog tid. Och Göran. Den här ser jag också fram emot att måla. Varulven. Så är Pintarion. Den första bilden jag målade i den här boken. Faktiskt. Fick till det ganska bra. Färgerna. Det är svårt att bläddra med en hand. Faktiskt. Här. Hydran. Ingen hydran, nu sa jag fel. Medusa är det. Medusa. Medusa är det. Sen har vi, ursäkta på skalet i vägen, lilla djävulen i trädet. Eller man också kanske skulle föreställa en manlig variant av en dryad eller skogsvrå som vi har här i Sverige. Kanske. Jag blev väldigt nöjd med de här två. Och den här. Jag var också väldigt nöjd. Se att jag glömt ögat. Den här blev jag väldigt nöjd med. Jag kan ha väldigt fel på namnet eller uttalningen. Men jag tror att det ska vara en kiri. Och jag har för mig att det är skogsväsen, ska man säga, ifrån Indien. Någonstans har jag för mig. Mitt login. Jag kan ha väldigt fel där också. Men som sagt, väldigt fin. Här har vi snömannen. Eller jättin. Den också även kallas för. Här har vi jätteormen. Jag är också väldigt nöjd med färgerna. Det var väldigt svårt att komma på färgkombinationer med de här små ormarna. Men jag fick till dem. Basilisk ska det vara, tror jag. Faktiskt. Det var den här från Japan. Gillar han verkligen. Kommer dock inte på vad de kallas för.
Men oftast är det väl de så här statyerna som står och vaktar templarna. Men även kan vara som den här lejonformad och även räv och hund tror jag. Ja, inte helt fel. Jag kan ha fel också. Men där blev jag väldigt nöjd med. Jag hållit på några dagar med han och färgläggaren. Så var den här skogsbilden. Inte heller riktigt 100 klar. Men som sagt, det tar ju tid sånt där. Sen har vi något mer här bak? Ja, då har vi den här. Den tog tid. Verkligen tid, för du ser ju detaljerna på den. Liksom, den tog verkligen tid att färglägga. Men jag tycker om såna här böcker som tar tid. Så har vi Kerebrius. Jag kan uttala namnet totalt fel. Vi vaktar helvetsportarna till Hades. Som kanske har märkt det om ni har sett Disney-filmen Hercules. Så klår ju Hercules upp Kerebrius och rider in med honom till Hades. När han ska hämta Meg. En väldigt fin hund. Har vi någon mer? Nej, det var de bilderna jag hade målat hittills i den här boken. Jag kommer ju fortsätta att måla fler böcker också, men inte i den här. Fast jag önskar att jag hade. För jag vet att det finns fler böcker från samma tecknare. Jag kanske ska samla upp pengar till att köpa sen. Men nu ska jag ta och fortsätta med den här lilla vackra bilden. För samma färg som jag har där ska jag ha på hennes klänning också. Grönblå. Fast det ser lite blått ut nu i telefonen eller i filmen. Den här ska jag ta och göra. Den här kommer också ta tid. Jag påbörjade den i förrgår. Vad ska jag göra? Ja. Det var lite vad jag håller på med just nu. Men sen kommer det säkert upp en video. Kanske slut av veckan. Allt på lördag eller på söndag kväll. Och då är de ju där julpunta lägenheten. För det är dags för den nu snart då. Jag skulle ha gjort det för länge sedan. Men jag har bara inte haft orken. Jag har städat klart och grejer, så det är bara julpynta som är kvar. Så den video kommer upp sen. Men då ska jag säga godnatt och ses till nästa gång. Hejdå!
Nej, som sagt, jag älskar att sitta och måla såna här bilder, såna här. Fokus. Nej, men såna här bilder eller målarböcker för vuxna, om man ska säga så. Jag tar och gör sådär. Så det blir lättare. Målarböcker för vuxna. För det är liksom väldigt avslappnande. Och perfekt sätt att sitta och fördriva tiden på. Om man säger så. Speciellt om man kan sätta in en sån här mysig, sån här avslappningsmusik på Spotify. Liksom det bästa som finns. Och väldigt avslappnande. Och väldigt tidsfördrivande. Ibland kan det liksom gå flera timmar utan jag märker det. Förut någon gång har det till och med gått så långt att man säger, kommer hem från jobbet typ vid, ja men 12:00, äter en enkel lunch, hoppar in i duschen och såna där, den vanliga rutinen så. Och sedan sätter jag mig ner och gör det här om inte jag ska göra någonting annat som städa lägenheten och så. Nej, jag vill bara sätta mig ner och försöka slappna av och koppla av och försöka inte tänka på något annat. Och då har det liksom gått så långt att jag till och med kan koppla av för så mycket att till exempel när man är hemma och gjort sig klar och väl sätter sig ner i soffan liksom och börjar måla, då är hon kanske vid 2 ungefär på eftermiddagen. Men när jag väl upptäcker när jag har suttit en stund, eller jag tycker att jag har suttit en stund, då upptäcker jag, ja men klockan är typ 7-8 på kvällen redan. Och så har man inte ätit någonting på hela dagen förutom kanske frukost, jag äter ju inte frukost, ja. Bara någon gång ibland. Om jag tycker att jag är hungrig. Men annars är det bara en enkel lunch. Och så upptäcker man när man har suttit en hel dag bara liksom målat. Då har man verkligen sjunkit in för uppgiften, om man ska säga. Eller zonat in. Och jag tycker att det är väldigt avkopplande. Så det är väldigt skönt. För att kunna ha sådana där dagar. Och jag verkligen rekommenderar också. Och speciellt om man är väldigt stressad och... Jag menar, om man är en stressad person, det betyder inte att det behöver vara att livet i sig eller folk runt omkring gör så att man blir stressad, utan man kan ha det som en sjukdom till exempel också. Då är det här ett jättebra sätt att kunna koppla av på, om man nu tycker om att sitta och måla, om man säger så. Och lyssna på sån här mysig musik på Spotify. Eller en bra ljudbok från Storytel till exempel. Det är också jättebra. Nej, men det här är väldigt mysigt att sitta och hålla på med. I alla fall i mitt tycke. Bra sätt att varva ner på. Boken glider lite för mig. Men det är bara för att jag inte sitter vid skrivbordet. Utan jag sitter i soffan. Så jag egentligen inte ska göra, men... Man vill ju sitta lite bekvämt och lite skönt också. Det området ska vi lämna lite för det ska bli en liten annan färg där.
Och där är ju skuggningen. Om ni undrar vad det för pennor jag använder, så är de här pennorna från från det där märket. Se, Focus. Focus tack. Det är från STAB någonting. Ursäkta mitt uttal, det är inte världens bästa, men och de här pennorna som är väldigt bra. Se, vi ska ta fram pennburken så att ni får se. Jag har undan den där så länge. Så vi gör så här. Ah. Här har vi de här pennorna. Och så har vi några vanliga färg. Bleach pennor. I färg. Vanliga. Såna här. Min lilla pennburk. Så de här som jag också är väldigt stolt över. Såna här. Pennor ifrån Fiber. Castell. Vad de heter. Där. Väldigt bra pennor. Där har vi min lilla pennburk som jag är väldigt stolt över. Bland annat. Oj, lite tung här ändå. Men så där jag sitter och håller på och gör på kvällarna ibland när inte jag har någonting annat att göra. Jag ska fortsätta med den här nu. Men jag kommer självklart att ta en bild på den här sen när han är klar och lägga ut den på Instagram. Och det är information du kommer att hitta nere i beskrivningen. Så kommer vi ses till nästa gång. Hej då!